Då välkomnar vi till presskonferens efter dagens match som spelades mellan Södertälje och Uppsala Basket. Södertälje vinner 96-68 och vi börjar med att fråga coach för Uppsala hur du upplevde den här matchen. Vad känner du efter att ha spelat igenom den här? Alltså, vi kommer hit med lite decimerat lag. Vi har en av våra starters som är skadad och en viktig spelare som kommer från bänken som är sjuk. Du tänker på Sandra Hansson och Kristall Bittar? Ja, nej. Så det är klart att vi visste att den här matchen skulle bli tuff. Och kanske att vi gjorde lite bättre förväntat med den liksom, komma in med dem. Ja, men det är vad vi alltid har. Så att vi var ändå nöjda, sedan det väg lite slutet. Jag tycker också att ni gjorde definitivt bättre än vad jag trodde med tanke på att ni är så tongivande spelarna är borta. Vad var du speciellt nöjd med under matchen då? Vad var det som gick bättre än vad du hade förväntat dig? Men vi har tryckt så mycket på i veckan att vi behöver hålla ihop och inte så här tappa det som lag. Utan gå ihop och hitta. Och jag tycker de gjorde det svinbra. Att de alltså, peppade varandra och verkligen handlade när de behövde liksom, gå ihop och berätta om gameplanen. Så det var superbra. Sen kunde vi sköt katastrofalt dåligt. Trepoängsskyttet var inte det bästa. Nej, och det var ju synd. För det var ändå bra öppna, eller bra lägen och bra skott. Rätt skott att ta, men de droppade inte. Det var ju synd. Hur tyckte ni det kändes att spela med inside-spelet idag? Du bytte runt ganska ofta, mycket spelare som fick mycket speltid. Inside-spelet, det var ju, Hamilton hade ju dra ett tungt lass idag, men hur kändes det för laget att inside-spelet? Ja men bra, alltså Oceana är van att ta ett tungt lass. Idag är hon förkyld, det var också så här, vi behöver byta runt henne lite mer än vi brukar. Men hon gör det ju bra, och sen så har vi de här unga spelarna som behöver steppa upp bakom henne, som inte är riktigt lika vana och lika... Jag vet inte vad jag säger. De är inte lika erfarna. Lollo Halvarsson flyttar lätt på dem. Men ni fick ju stopp på Södertälje ändå ganska mycket. Och det måste ändå kännas ganska bra att ni lyckades hålla dem utanför. Och, jag menar, Södertälje spelar väldigt snabbt spel. Jag såg att efter 3 quarters hade man 19-0 i fast breaks poäng. Det är klart att de sprang på er hela tiden. Ja, och det är ju något vi vet om och vill så här, sänka tempot. Sen så är det ju... intressant när Klara sätter in den andra växeln när hon är vid straffkast och så är hon liksom förbi hela planen. Så att, jag vet inte, jag vet inte vad jag svarar på det. Vi vet att de spelar snabbt och det är ju en guldfavorit möte, så att vi är nöjda med vår insats. Sen tråkigt att det rinner iväg i slutet. Ja, ni gjorde en bra match i alla fall. Det är vi alla överens om. Då så, vi byter till Jesper. Hur vill du summera matchen från er sida? Först och främst kul att gå tillbaka och spela igen. Det har varit ett långt break här. Jag tycker att det var en bra match och Uppsala får väl matchen lite mer dit de vill i första halvlek, tycker jag. Gör bra jobb med och gör det svårt för oss att hitta övertag med byterna, och vi blir väldigt passiva, vi hittar ingen rytm för att få någon flow i anfall. Sen så gör vi mycket poäng ändå, men det är mer på individuella prestationer och sen lite från defense in i transition. Andra halvlek tycker jag vi gjorde lite bättre jobb offensivt med att få upp farten och få upp farten i halvplans offense framförallt. Och då blir det lite fler possessions och blir lite fler possessions defensivt också. Jag tycker Hamilton gör väldigt bra jobb med att ta position och väldigt hög procent i sina post-ups. Vi har lite tur med Uppsalas skade och sjukfrånvaro, med först att de tappat Tifta och sen att Sandra inte med gör stor skillnad från offensivt, och sen även när Bella inte med att Plentovic måste gå mer som etta och trötta väl ut henne lite mer än vad det kanske brukar göra, och då blir det lättare för oss att spela aggressivt på henne också. Så att där gjorde väl att vi fick lite extra stopp, tror jag. Men överlag en bra första match här efter breaket. Ni hamnade ju, båda de större spelarna i Ressa och Lollo hamnade ju foulproblem ganska relativt tidigt i matchen. Var det någonting som du funderade på hur man ska lösa den, eller var det bara rulla på som vanligt? Nej, egentligen inte. Med tanke på att nu när Sandra inte var med så spelade de ganska smått i Uppsala, så att det var inget problem för oss att spela smått. Och samtidigt så tycker vi fick ut så mycket av alla tre bigs idag, att vi just foulproblemen i sig var inte ett problem. Jag tyckte Lollo utförde tillräckligt på den tiden hon var på plan, så att det var inget problem vi egentligen diskuterade.
Matchen, Frida började ju matchen väldigt starkt och scoringmässigt om jag tänker på, men Klara har ju en väldigt fin, precis som vi pratade om tidigare, hon har ju som att de lägger in en andra växel i slutet av matchen och bara öser i poäng, mycket stil och så vidare, och är väldigt jobbig för Uppsala. Var det som att hon gick lite på sparlåga i början, eller var det för att ni spelade på ett visst sätt? Nej, jag tror mer för att Uppsala spelade på ett visst sätt. Som jag sa, när de bytte på allt i första halvlek så blir det inte samma, att vi inte får liksom inte första steget övertaget, utan vi måste skapa övertaget på ett steg till, och då blir det att vi blir lite passiva och då drar det ner Klaras fart lite, men i andra halvlek sen så en stor del till varför vi kan dra iväg i slutet på grund av våra individuellt skickliga spelare, sett till att de är så professionella i sin basket och så pass vältränade som de är, så att våra toppspelare orkar oftast mer än de flesta andra i ligan. Och jag tror att det är en sak när de blir trötta och klara att dra på en växel till, så blir det stor skillnad. Ja, jag tänkte också på att Savannah gör ju en riktigt bra match idag. Hon drar ett tungt klass, men man ser att hon sliter hela matchen, men hon gör det riktigt bra. Det måste du ändå vara nöjd med. Jättenöjd. Hon är ju en garbage player. Alltså hon är på alla bollar, slänger sig, och det vet vi om. Och hon är en spelare som måste coacha och vila ibland. Vila när hon är på planen. Men vi är supernöjda. Det är bara hon, tråkigt för henne att hon inte fick i mer skott och layups. Alltså, hon gör det bra. Det är en bra värmning. Vi är glada över att hon är hos oss. Absolut. Hon dukar för andra spelare också, så exakt, att hon gör det riktigt bra. Ja. Då så. Vi ska inte hålla det på halster längre, utan vi får se framåt nu då, när Södertälje kommer med en ytterligare värvning här för nästa vecka och för nästa match framförallt, och se hur det spelet visar sig då med en stark returtagare. Så tack så mycket för idag och tack för underhållningen. Tack.